frågan först. Ja, tack så mycket. Min fråga gäller då Sodexo som levererar mat till våra äldre. Deras avtal löper ut här nu i oktober kanske. Och det var det jag var nyfiken på, om det kommer göras en ny upphandling och när det kommer göras. Och sen hur många matlådor eller hur många matleveranser har de om dagen. Så. Lämnar ordet till Eva Klandell, förvaltningschef. Antal matlådor varierar ganska kraftigt, men man kan säga att ett snitt på 150 matlådor ungefär. Avtalet, det löper faktiskt inte ut, utan det är faktiskt tills vidare från 14.01, vänta nu, jag hade fel lapp framme, ska vi se. Från 14.01.31 så löper det på tills vidare. 2013 så påbörjade vi en upphandling, men vi stoppade upp den därför att då hade vi andra planer på hur maten skulle levereras. Det var då vi började tänka om i den här matfrågan. Men sen hade vi inte varken pengar eller möjligheter att göra det. Och i december 2014 så gjorde vi en ny begäran från äldreförvaltningen om en ny upphandling. Och den påbörjas nu i september. Jättebra. Har du någon mer fråga, Sedat? Ja, det är jättebra. Då är det på gång då. För att fullmäktige har ju sin årlig budget i juni klubbat genom att vi ska se över matsituationen och om möjligt gå ut på konkurrensutsättarna också. Så det passar ju bra. Jättebra. Sen var det två ytterligare frågor från Moderaterna. Är det Mats? Ja, jag kan börja.